Ja, det kommer. Det är lite kul. Sealed air. Minneskort. Extreme Pro. Ska vara, fungera bra för 4K Ultra HD och till och med lite bild på drönare där uppe. Det tror jag blir bra. Här kommer den. Kommer. Så lägger man den. Här är den. Mavic Air 2 och Fly More Combo. Drönare, väska, propeller, fjärrkontroll. 3 batterier totalt. Och laddare. Så vad ska jag nu förutom att unboxa ska jag sätta igång och ladda batterierna med en gång. Ja, ska vi ta och öppna förpackningen då. Mavic Air 2 Fly More Combo. Unboxing in Sweden. Så. Kom igen nu. De som gör de här proffsen, de har säkert förberett jättemycket, för jag får inte ut den här. Kom igen. Den vill inte ta bort plasten igen. Kom igen. Det var mig själv, va? Jaha. En plasttejp här som man ska ta bort. Nu. Så. Jag försöker med. Vad ljudet. En ny pryl. Så. Black box. Snyggt. Och har vi, då ligger allting tydligen förpackat i sin fina väska som ingår i den här combo. Så. Och här då. Här är ju säkert, jajamän, har vi extra propeller. Jag tar undan lådan också. Extra propeller, det är bra. Propeller överhuvudtaget. 2 förpackningar sådana. Och sen har vi förstås instruktionsböcker och information om garantier och sånt. Lägger vi tillbaks. Bra att ha. Så. Och i. Det är ju tjusig väska faktiskt, ganska rejäl. Här öppnar man så. Här ligger då grannlåten. Så har vi då. Väldigt tajt ska jag säga. Den handkontrollen. Där var den. Där, man ska kunna sätta mobiltelefonen där. Och de här. Spakarna är lösa på, löstagbara på de här. Så. Och en här, just det. Så, och som sagt, här är ju, här sätter man mobiltelefonen. Och de här pinnarna har jag förstått är antenner. Och det är ju väldigt smart. Och så ligger kabeln lite gömd där under locket, vilket är perfekt.
känns väldigt bra. Tänkte faktiskt använda min gamla iPhone 7 Plus till det här. För jag filmar med en nyare iPhone. Titta, kan du kanske plocka bort den till? Från min Osmo Mobile 3 här. Och så notar den dejten där som. Så. Schysst. Ja. Känns riktigt, riktigt genuint och bra. Det där är för gimbalen, va? Upp och ner. Return to home som sagt då. Tripod. Tripod mode normal. Och sport mode. På. Och de olika funktioner som vi får lära oss lite mer om så småningom. Jättebra. Känns rock solid som man säger på amerikanska. Intressant att det sitter en kylflans här under. Så det blir väl lite varm. Snyggt. Sen har vi ju här. Massa prylar. Här har vi ett batteri. Och ett batteri till. Och här har vi då strömadaptern. Och någonting till. Du ska kunna ladda batterierna mycket. Jag sätter igång med omedelbart faktiskt. Så. Så var det ingen med grej där i. Jag öppnar ett batteri. Så. Så ser det ut. Och jag jämför ju med min gamla Mavic Pro, så var de inte så här höga men bredare om det. Men det här är ju en mindre drönare så att. Mm. Bra. Bra, bra, bra. Så. Landar det. Så, så. Ja, har vi mer? Okej, den här var inte. Ja, ja, det här är ju. Här är själva, vad ska jag säga, multiladdaren. Den som kan ladda tre stycken batterier samtidigt. Dockar bara in dem så här. Perfekt så. Mm. Det kändes väldigt rejält. Det kändes man inte att göra så. Man får inte bryta för då går man av utan. Rakt upp så. Och sen då till syvende till sist. Solid och bra. Det här kommer att bli jättebra. Och här under sitter då förstås kameran. Jag plockar bort den hemma. Jag måste göra det för jag vill se kameran. Klisterdekal. Då sätter vi där. Och sen då. Så. Och den här sitter också som säkert. Men där är den lilla halvtumskameran från Sony upphängd på sin lilla gimbal. Här har vi också saker som ska tas bort helt klart. Och sen ska vi ju montera propellerna där. Och då är det ju, det gäller att hålla reda på. De är antagligen gul och blå markerade för de går ju åt olika håll. Två stycken åt ett håll och två åt ett annat håll. Det är så man uppnår den här multikopter-effekten. Och här har vi då ett batteri till. Så då har jag tre batterier.
Det jag saknar nu, det är så mycket som ND-filter. Det var bara extra stoppning. Extra sladd för USB-C. Man kan ju ladda en mobiltelefon med handkontrollen och sen så kan man ju förstås använda en Android-telefon istället för en telefon från Apple. Så det är den extra sladden. Och här har vi någonting. Är det någonting? Oops. Okej, här kan man så man kan ladda, använda ett batteri och ladda upp någonting med USB. Och här har vi ja, en liten låda från DJI. De små ND-filtrarna. Och det är alltså vad svårt det var att säga, 16 64 och 256. Det är riktigt mörkt det. Då är det med väldigt ljuskänslig helt enkelt för att få den här snygga låga hastigheten på bländaren som man ska ha. Och så hade vi två stycken sladdar till, sådana som man ansluter kamera eller mobiltelefon till. Här är en vanlig USB, micro-USB och en USB-C. Ja, det är de som används för att ansluta andra mobiltelefoner helt enkelt. Allting liksom redan förpackat i den här väskan. Hemskt bra. Då har man ju koll på, då kan man ju ha grejerna här. Då har man dem alltid med sig. Ja, multiladdaren kanske man inte alltid med sig. Det är faktiskt väldigt bra. Ja, då blir det bara att ladda batterierna och kör igång. Jag har ju faktiskt ström här så jag skulle ju kunna göra det. Ska vi se. Så här. Så. Förstås så. Så ansluter vi den. Här. Så flyttar vi på drönaren. Så. Då sätter vi dit de här batterierna. Ja, vi gör så här. Vi ansluter den här. Just det. Där ansluter man då. Och så har man ett batteri så laddar man, lär man ju ladda den där. Nu laddar jag så. Och lyser den grön. Trevligt. Och så sätter vi dit. Men fundera på, jag ska nog märka upp de här 1, 2, 3 och så på lite grann slumpen avgöra vilket batteri jag tar, eller också så bestämmer jag att ja, jag vet inte, fredagar kör jag med ettan, lördagar med tvåan, så att man använder dem hela tiden. Så då, så börjar lysa och blinka och ha sig. Perfekt. Så. Och så tredje då. Där. Jag har faktiskt inte läst på hur lång tid det ska ta. Please charge to activate the battery before using for the first time. Så. Perfekt. Sådär då, nu är jag på gång.